Jag har kommit fram till att buller påverkar faktiskt jättemycket. Just när honan ska välja hanne. Så verkar det, hanen har en ganska avancerad sång till honan och hon verkar inte höra den när det är mycket buller. Så det vi har sett är att har vi en tyst behandling, eller när vi inte har något buller alls i akvarierna, då parar sig över 50% av fiskarna. Men alltså om vi har buller i akvarierna, då är det bara 10% som parar sig. Så det verkar ha en ganska stor effekt det här. Vad kan det få för betydelse om det är så att det påverkas mycket? Dels först så kan man tänka sig att om man faktiskt gör som jag då, akvarieförsök, så betyder det att när man tolkar sina resultat så kanske man har gjort några försök i en väldigt tyst miljö och några i en väldigt bullrig. Och då kan det betyda att de försöken som har varit i en bullrig miljö, du kan få helt andra resultat än vad du skulle fått om de hade faktiskt varit i tyst miljö. Och sen kan man tänka sig för en vild population, om det är väldigt mycket buller, så kommer ju reproduktionen att minska, så då kommer vi få minskat antal fisk också i vattnet.